En vanlig fråga man får, det är ju när ska man börja träna i häng? När ska man släppa hunden i häng? Och den frågan är helt omöjlig att svara på generellt. I alla fall jag kan svara på den här fallet. Man måste bedöma hundindividen då. Det är inte fel när hunden är 12 månader färdigvuxen fysiskt och prova ett häng. Men man ska nog inte liksom utgå ifrån att nu ska jag släppa min 12 månader och sen ska den skälla gris i 60 minuter. Utan det gäller liksom att dämpa sig och framförallt tagga ner lite på sina förväntningar. Ser man att hunden dammar rakt in i vildsvinen, ja men då är det inte, då bromsar vi av den anledningen. Är det så att hunden tvekar och inte riktigt vågar gå från fötterna, då bromsar man av den anledningen. Men generellt, mitt generella råd när man ska släppa en ung hund på det här viset, ge den inte stöd. Spring inte själv och leta reda på vildsvinen. För att det är hundens jobb att göra, och om hunden inte gör det, då är den inte mogen. Alltså det är liksom ingen idé som jag ser om man ska lära en hund att jaga vildsvin ute i fria skogen att man själv sparkar upp vildsvinen i ett hägn och står bredvid hunden och säger du är duktig du, kom igen nu skäller vi. För då är det jag som jagar, då löper man en jättestor risk att man får en osjälvständig injagning. Och det är klart, vill man ha en osjälvständig injagning, då ska man göra så. Det finns ju de som vill ha hundar som studsar fram och tillbaka till hus och matte och extremt korta i jakten och så. Men vill man ha hundar som självständigt jaga vildsvin, då tror jag man ska ta det väldigt lugnt när man släpper dem i häng. Låt hunden göra jobbet, det är inte du som ska göra det. Den här hunden är ju när det gäller ståndarbete rutinerad på älg, så hon vet nog ungefär vad hon ska göra. Och när den låter så här, då tycker jag man kan kosta på sig att smyga in. Det skulle jag nog inte göra med en 12 månaders. Hon är 2 den här. Hade han 12 månaders, då hade jag gått och druckit kaffe och låtit henne jobba själv. För när hunden är omogen som din, och man går in då i sin iver att filma med mobilen och lägga upp på Facebook eller något, då tror jag att man ger hunden omedvetet, och man menar inte det, men man ger hunden jättemycket stöd. Man stör hunden i fokuset. Alltså antingen så vänder hunden fokus mot huss och matte som kommer, man stör hunden, eller också ser hunden och känner, och då ger man hunden stöd så att den går för nära vildsvinen. Nu snackar vi spets alltså, som ska stånda och hålla fast dem. Spetsens jobb är att få stopp på vilt och hålla viltet kvar. Det är alltså tvärtom jämfört med utmaningen som till exempel en vakt eller hund har. Men vi smyger in och tittar lite. Apropå mognad, jag märker ju att hon har mognat jaktligt. För att jag släppte henne ju här för, det är 6 månader sedan eller något. Och då brakade hon ju in i grisarna. Alltså du vet, jaktlusten tog över. Nu har hon hittat dem och de har inte flyttats en meter från när hon hittar dem. Vilket innebär att hon tar det lugnt. Betydligt lugnare upptag nu. Det är väl en bra grej man kan tänka på i häng. Också med rutinerade hundar. Alltså, var är nivå nu? Får de fast i upptaget eller går det för fort i början? Så att man lär sig lite hur min egen hund funkar. Alla hundar är olika. Jag tycker det är bättre att låt hunden bli vuxen och visa hur den jagar. Och så anpassar jag min jakt till hundens sätt. Istället för att försöka förändra hunden, för det är svårt i de här situationerna. Det är svårt att se ihop hängen. Ska vi gå den vägen? Jag tror hon står precis där hon stod när vi lämnade. Vi ser nu också hur nära står. När man har en 2-åring som är egentligen injagad då, i det här fallet på älg, men då så kan man börja med hjälp av hängnen så kan man ju studera hur rör sig hunden. Vill hunden få fast dem? De här vildsvinen har uppenbarligen antingen lagt sig eller står väldigt väldigt stilla. Och då är det bra om hunden är relativt stilla. En spets alltså som ska hålla kvar dem. Om däremot vildsvinen rör sig så, då måste spetsen vara aktiv för att hålla kvar dem på platsen. Så man kan se sådana detaljer, en fördel med häng alltså, för det är inte så lätt att gå in så här nära i fria skogen.
tanken här är ju att de här vildsvinen har ju full koll på hunden. Hon skrämmer dem inte överhuvudtaget. Så jag ska försöka springa igång de här vildsvinen för att se hur hon reagerar då. Hur hon jobbar när hon ställer om och så vidare. Det här är ju alltså lekskolenivå på vildsvin här på Malin. Eller hur, Jimmy? Det här är ju liksom ingen utmaning egentligen. Men ni ser ju på hunden hur mycket det tar på henne. Lugna vildsvin som vänder sig mot hunden utgör ju ett hot för hunden. Man ser ju på henne att hon har inte riktigt 100 kontroll på situationen. Det här har jag sett i fria skogen också. Att hon har väldigt dålig rutin på vildsvin. Och i det här läget är mitt råd till mig själv ståndtid. Ju mer tid hon får tillsammans med vildsvin. Tidigt på dagen de här och sen byter vi till svårare vildsvin. Tuffare, som ligger trängre och rör sig på ett annat sätt och så vidare. Men för en ståndhund så tror jag att det är ståndtid som gör en bra på att stånda. Det här är verkligen nybörjargrisar alltså. Det kan man ju lugnt säga. Och de har inte träffat många hundar. Va? Fem, ja. Det är väldigt intressant, för när hon jagar älg, även älgen så stilla, då är hon alltid framför. Helt orädd för älgen. Här är hon ju direkt störd av dem. Men det är ju väldigt skönt på... Sorry. Som när du släppte sist. Ja, visst. Ja, visst, visst. Det här känner hon väl... Jag är glad att hon har sån intensitet i skallet också när hon kutar åt andra hållet. Det är ovanligt. Orka är ju en annan. Det är ju bara skallsekvenser. Ja. Det är så tydligt det här med fart emot så fort grisen gör en halv rörelse mot henne så drar hon. Visst. Och så när den går åt andra hållet så hänger hon. Visst. Jättebra. Hon har ju ett helt annat skall nu än om hon jagar älg. Alltså det är en helt annan... Nu, ni hör ju att det finns morr i det och att det är lite nästan avvaktande så. När hon jagar älg så är det... Volymen är ju dubbel. Alltså det är en helt annan grej. Så även om hon är rutinerad som jakthund trots att hon är så ung. Ja, du har ju sett henne jaga älg. Jag menar, det är ett fruktansvärt tryck i hunden. Här är hon osäker. Det är ett annat vilt. Jag kanske har haft tur. Jag kanske får en riktig älghund för omväxlings skull och inte bara grishundar. Fart emot, rör sig bort ifrån. Så fort grisen överhuvudtaget tittar på henne, då backar hon. Ja, bra. Hon får stå skälla ett tag och sen så släpper vi en annan hund på de lite svårare grisarna. Nu blir det lite drag, för nu ska vi in på grisar som du kommer få svårt att följa med kameran, det kan jag lova dig.